Välkomna till en ny video. Nu står vi här på Växjö Sendurobana. Jag var här och körde igår med, så det är därför jag är lite skitig. Och vi har ett härligt gäng med oss. Andreas Karlsson, Lukas Lagen. Ja, några till. Men vi är ett gött gäng idag i alla fall. Och Benjamin är bakom kameran. Så vi ska bara ut och köra sektioner idag. Som ni vet från förra videon så är det så att jag försöker träna lite. Bli lite mer vältränad och lite snabbare så att jag kan vara med och dra lite. Men idag fokuserar vi på sektioner, få upp farten, få upp flowet. Och bara känna att det händer någonting. Så perfekt väder för både köra och filma. Och jag, av någon anledning så har jag börjat gilla att köra nu. Liksom. Det är bara kul att åka hoj. Så jag hoppas att ni njuter av det och jag vet att ni gillar de här vloggarna när vi kör hoj. Så jag försöker leverera. Men vi tar väl och kör igång direkt. Vi ska ta värma upp lite. Värma upp gör man på hojen i min ålder. Men annars är det bara att rulla på så får vi se vad dagen har erbjuda. Så ja, det blir nog jävligt skoj det här tror jag. Så här, vad fan håller han på med nu? Jo, det är så att jag tänkte att jag ska se om vi kan sätta på en mobil här. Och sen så till slut, jag ska testa att filma nu bara vanligt. Och sen ska vi se om vi kan köra en live. Att man kan livea när jag kör. Så att ifall jag tränar själv så kan jag bara gå in live på TikTok. Och sen så kan ni kolla på när jag tränar. Det vore rätt fett. Jag har en känsla av att den kommer vara lite i vägen. Men jag tänker att det... Vad fan var det? Eller? Så... Undrar vad Andreas var med. Ni vet ju det att... jag fick byta till mig lite fina grejer utav Skobi. Och... då är ju tanken att ha de här som ni ser som jag är nu. Så är det ju... Så det är lila. Sen så finns det ett par byxor som är lila här, så det ska jag också ha. Men sen så har jag ett par helröda nya, sådana här och ett par vita som ni såg om ni har kollat. Så jag tänkte man ska ha lite fetare setup, så ja, gör det lite mer så att man sticker ut lite, så det inte bara är det svarta eller så. Så ja, 110 försvann, 10, 3 par nya tech 10 kom in, så det var kul. Men nu har vi i alla fall tankat, gjort i ordning,
ut och köra det sista. Sen har jag en gonhjälm här, men jag tänker att det behöver vi inte göra nu. Kan vi göra när det är varmt och skönt ute. Ja. Jag har ju... Ja. Nej, nu... Nu kör vi. Nu kör vi faktiskt. Fast det var inte så jobbigt att ha där framme. Körning alltså. Ja, vi är klara för idag. Nu är jag trött. Det är inte så jättemycket körning idag, men ändå det är tufft så här. Man ska fokusera, köra fort, kunna hitta intensiteten och såna grejer. Så att jag är trött när man inte är van vid det. De andra har kört sitt race, vi har kört vårt race. Det har varit en bra dag, men ja, hojen funkar fint. Inga problem. Så hoppas att ni har gillat videon. Glöm inte att gilla, dela, prenumerera. Det gamla vanliga. Så satsar vi på detta året och kanske får några tävlingar inom, ja, inom Sverige eller utomlands, vi får se. Men ja, ha det så jävla gött, så ses vi. Hörs här.